korta hakar i skorna för att få det rätta greppet i banan. Vi får se om det är rätta modellen nu när vi släpper iväg den första avdelningen. Som iväg det är. Nu har vi börjat. Starten har gått i V75 avdelning 1. Det är favoriten 1, Winkler SCR, som försöker ta emot 5 Novax Pride, men kan så galoppera Winkler SCR. Han var under press och hugger i galopp. Galopp också för 9 Mr. Sugarcane. Galopp in i kurvan då också för 12 Speedy Bowler. Och vi har en dramatisk öppning på den första avdelningen. Ja, Olle Gupp kom väldigt bra iväg första 100 meterna med Winkler SCR. Men när han sen skulle bjära det där lilla extra, då kunde inte hästen hålla reda på benen. Och så blev det galopp. Överraskande ledare då in eller ut på den första långsidan 1700 meter från mål. 5 Novax Pride som fångar upp 6 Lucky Chim. Tempot där tryckte jag klockan drygt 1.18 500 meter. Det var överraskande att Örjan Kjellström så skickligt kunde lutsa Novax Pride till ledningen från ett lite svårt femte spår. Bra gjort. I ryggen på ledaren hittar vi 4 Bosse Novak. Det är en jätterysare och där perfekt placerat som andra häst i andra spår. Där sitter 7 Rookie SR med Daniel Olsson. Som 3 på innerspår, nummer 2 Mega Hit. Ni känner igen Vit Kusk, Robert Berg. Utvändigt om Vit Kusk sitter nummer 8. En gång till Karsk, Torbjörn Jansson. Det är andra hans favoriten det. 1200 meter från mål, inget tempo alls tycker jag med Novax Pride i ledningen. Novax Pride som är sträcka på mindre än 10% av alla kuponger. En 16-åtsare kommer fram till första varvet där på E19. Ja, ett lugnt och fint tempo. Inga rörelser i fältet i det här läget. Perfekt placerad i tredje par utvändigt. Nummer 8 en gång till Karsk. Där måste Torbjörn snart göra något. Ut på sista rundan, nu ska det avgöras. Vi har positionerna där fram. Jag konstaterar att Daniel Olsson sitter som andra häst i andra spår med 7 Rookie SR. Har markerat för konkurrenterna bakom att när någon kommer så vill jag vara med och köra först. Då har vi så att 8 en gång till Karsk stöter lite grann där när de är på väg ut på sista långsidan. Ja, Torbjörn Jansson vill ha en rygg och så fort han flyttar ut sin häst i tredje spår så fick han svar utav nummer 7 Rookie SR och nu är de i tre led. 16 meter från mål, galopperar 7 Rookie SR. Helt utan anledning slängde sig hästen i galopp. 5 Novax Pride i ledningen, passerar 500 meters pålen. Där tempot fortfarande 18. I tredje spår en gång till Karsk ner i kurvan. Johan Edlund, hur ser det ut? Örjan Kihlström verkar ha krafter kvar i Novax Pride och ryttet tussar nu hästens öron och inte börjat driva. Örjan tittar sig bakåt, verkar hålla upp ett under kontroll. Även Torbjörn Jansson har mycket krafter kvar. Torbjörn Jansson sitter still bakom 8 en gång till Karsk tycker jag i tredje spår. Långt bakifrån också 11 Mr. Nipstro. Upploppsklockan har ringt, här kommer de. 5 Novax Pride, 8 en gång till Karsk, det är de två. 100 meter kvar, 5 Novax Pride, 8 en gång till Karsk. Invändigt 5 Novax Pride, en gång till Karsk ställer den sista frågan och av. Vi loppet han i mål där. Avslutar 16 sista varvet. Andras favoriten vinner. Winner där borta då ni när starten är på väg. De är iväg och Waltz Winner travar. Han tas lugnt från start, körs på säkerhet. Medan det är hård körning om ledning mellan 5 Flash Cage och utvändiga 6 Simon V. Waltz Winner lugnt och säkert in i första kurvan medan 6 Simon V med röd kusk Hans-Ove Sundberg har tagit hand om ledningen. Men så bra han kom iväg, Waltz Winner, Thomas. Ja, nu tror jag att faran är över för hans del. Nu är den kritiska punkten passerad och då är hästen enligt Per Lennartsson helt reglerbar och perfekt i hand. Galopp in i första kurvan var det för 5 Flash Cage. Samtidigt kommer då 7 Waltz Winner, loppets favorit i detta. Långa lopp över 2640 meter. Dundrande och får naturligtvis hur enkelt som helst överta ledningen från 6 Simon Vidar. Hans-Ove Sundberg var glad att få en rygg att gå på öppningen. Första halvvarvet 1.16,0. Ja, nej, det är en tuff öppning med tanke på banunderlag och att de har 2640 meter att springa. Lugn och fin han verkar, Waltz Winner, Thomas. Fint i handen och det är ungefär som Per Lennartsson har sagt. Fixar han starten, sen är det inga problem. Nej, sen är han plötsligt helt harmonisk och trivs med tillvaron. Och det ser vi här nu att det är inga som helst problem. De har 1700 meter kvar till mål då. Hästen som glider fram som första häst i andra spår. Det är bergsåkershästen 8 Fenris. Kommer fram utvändigt om ledaren som passerar varvet. Det är på pricken 19. Ja, man kör väldigt sakta på andra halvan av första varvet och det blir gärna så när det är favoriten som sitter framme i ledningen och bestämmer.
Där har de 1500 meter kvar från mål. Jag konstaterar då också att Daniel Olsson återigen kör ett fint lopp. Han har lotsat fram tre Vigoroso som andra häst i andra spår, det vi kallar andra par utvändigt. Där sitter också som trea på innerspår nummer 2 Lucifer Tribute med Leif Vitas utvändigt. Där då andra hans favorit nummer 9 Active Step med vite Robert Berg. Active Step som nu efter ett par galopper på V75 har travat felfritt och har fått en bra position. Attack från kö noterar jag också från nummer 11 Chance You Go. Där Stefan Palefors tyckte att tag bak kan inte sitta när det är så lugnt tempo där framme. Det är Waltz Winner alltså som kommer fram, har bara varvet kvar då. Jag knäpper av min klocka där och konstaterar att tempot bara var 2500 meter mitt i loppet. Ja, fortfarande är det så att det är Per Lennartsson fram i täten som bestämmer. Just i det här läget är dessutom andra favoriten nummer 9 Active Step instängd innanför attackerande Chance You Go. Som i sin rygg har 5 Flash Cage, det var den hästen som galopperade i första kurvan. Bättre tempo då ut på sista långsidan, bara 700 meter återstår. 7 Waltz Winner. Han heter Sugar Cane Hanover, avelsgiganten. Mamman heter Lady Suit. Där ute i spåren då 11 Chance You Go. Där är också 5 Flash Cage. Men Per Lennartsson sitter ju på leken. Var det klocka igång för mellanvarvet? Ska bara knäppa av den. Det gör jag där och konstaterar mellanvarvet gick på 1.19,5. Innan jag lämnar över till Johan som står nere vid 400 meter spåren. Per Lennartsson tittar sig åt höger och har upptäckt att nummer 11 Chance You Go har kommit upp på utsidan. Per Lennartsson börjar nu driva sin häst lite grann. Verkar lite segen då nummer 7 Waltz Winner när upploppsklockan ringer. Nummer 2 Lucifer Tribute har glidit ut. Perfekt lucka också för 9 Active Step. Nu ska det avgöras. Nu ringer upploppsklockan för 7 Waltz Winner som gör det press. Lucifer Tribute spelar ut sin speed och avgör det här hur enkelt som helst. 9 Active Step kommer mitt i banan. Lucifer Tribute, Active Step närmar sig. Sting Rocket läggs ut. Det är 9 Active Step som vinner racet. Och det är Robert Berg i vinnarskiken. Är vidöppen på pappret. Startbilen accelererar om iväg där. Starten har gått. Galopp för 4 Real Mess och Landers Legend var totalt chanslös att få ledningen från nummer 2 Floran Pro. Galopp också där för Karl-Erik Lindblom som kör 5 Running Fence. Intressant öppning på loppet där nu. 7 Carl Otto glider fram utvändigt om ledaren. Tror du Hans-Ove Sundberg vill släppa? Ja, det ser så ut som att han inte vill ha ledningen utan ger bort den till nummer 7 Carl Otto. Och då har loppet fått en mycket intressant utveckling. Också positionsproblem i kön där det 6-3 Solidell är ute i ett halvspår, har i ryggen då loppets favorit nummer 8 Taquan Garbo. Intressant mellantid kommer här, trycker av den där och konstaterar att öppningen gick efter 1.14. Ja, väldigt stökigt där bak där Lasse Lindberg försökte komma fram men fick halvsvaret av Torbjörn Jansson och blev helt enkelt hindrad genom halvpåskörning. Fick resolut runda ut i tredje spår ännu fram hos ledaren. 900 meter från mål då, 7 Carl Otto i ledningen har i ryggen 2 Floran Pro. Nu utvändigt om ledaren, favoriten 8 Taquan Garbo. Där bakom får ju nummer 1 Landers Legend en perfekt löpning. Som 3 i andra spår ser vi också nummer 6 Tres Olidell som invändigt om sig. Och nummer 3 Vygotsky TJ. Så ser det ut när det är 700 meter kvar och 7 Carl Otto är utsatt för en nu obarmhärtig press från Taquan Garbo. Danskan som kommer fram till varvet där på 1.17. Ja, stenåkörning nu och Carl Otto har ju rutin både från andra gulddivisioner utomlands och har en hårdhet och han kan bli svårtuggad. Per Karlsson står nere i svängen 400 kvar. Hur ser det ut Per? Ja, men han har fortfarande lite kvar att åka med, det måste jag ändå säga, för 4 Real Mess utvändigt. Där har vi nummer 8 Taquan Garbo, men Hockey Eriksson har hur mycket som helst kvar att köra med bakom nummer 1 Lant Legend. Men det är 7 Carl Otto i ledningen, har utvändigt 8 Taquan Garbo, han har gett upp. Så kommer då Landers Legend, hemmahästen, upploppsklockan har ring. Här kommer de! 7 Carl Otto, 8 Taquan Garbo, 1 Landers Legend, 6 Tres Olidell. Kamp in mot mål, 7 Carl Otto en längd för de andra som bromsar till kort för mål. Den räddas av linjerna i mål där. Vi har 7 Carl Otto, tredje favoriten, och Leif Vitas blir vinnarskiken. Hästar i volten, startkommandorna är igång. Och de är iväg. Starten har gått i den fjärde avdelningen. Körning från start såklart här ute i banan galopperar 7 Hi-Fi Eko från sitt springspår. Där inne är det 2 Inferno My som tar emot 4 Lasrella. Galoppbox för 12 Cool Du Ling.
favoriten då. Sitter favoriten, tagits mycket lugnt från av Daniel Olsson ner i kön. Försiktig körning mellan två Inferro och Myen, 10-åtsare. Har tagit hand om ledningen före 4 Lasrella, men det var hård körning första biten. Ja, mellan två hästar, och det gör också att fältet är utspritt på nästan 80 meter nu, och där favoriten sitter bland de sista. Upp mot 500 meter kommer då ledande två Inferro My på en 17,5. Våldsamt tempo tycker jag ändå. Ligger på lite hårt, det är kanske lite uppjagad av den hårda öppningen. Konstaterar också att det är några längder ner till nummer 1 Somersault. Där sitter Stefan Söderqvist i sulken bakom nummer 1 Somersault, också nummer 3 Saxa Rubra. Så ser det ut, favoriten fortfarande långt, långt ner i kön, och där måste väl Daniel Olsson hitta på någonting nu, eftersom jag tycker att tempot har dämpats avsevärt där framme. Men ändå rör det sig här om klass 3 hästar, och jag har ändå en känsla av att de håller ett ganska tufft tempo där framme, och i det läget kan det kosta alldeles för mycket att ge sig iväg ut i spåren. Får svaret där när jag trycker om min klocka, den stannar på 1.18,5, och du får bekräftat vad du säger, Thomas. Väg upp mot varning för näst sista gången då. Två Inferro My där framme, ligger fortfarande på hårt, har i ryggen alltså 4 Lasrella. Därefter 1 Somersault, som i ryggen har 3 Saxa Rubra. Vad händer där bakom? Jo, där glider då Johanni Partanen ut med 6 Simon Kantars. Fick svar då utan nummer 3 Saxa Rubra. Det är längre bak i kön och långt ner, djupt ner i kön. Favoriten 9 New Look Star, och högerkant på bild ser ni henne sticka fram huvudet. Där bakom favoriten också nummer 11 Mikro Lind. Det är långt, långt fram till de första nu när det bara är 700 meter kvar. Det här är ett konstigt lopp, Thomas. Ja, det är det verkligen. Det är körning hela vägen, jämnt hårt tempo och som du säger fortfarande långt fram för favoriten. Galopp var det för 6 Simon Kantars, då glider också 4 Lasrella, ett 10-årigt sto upp utvändigt om ledaren som är på väg att ge upp. Ralf Karlstedt med en 40-åtsare in i sista kurvan. Johan, hur ser det ut? Det ser ut som 4 Lasrella har det hela under kontroll, och uppriktigt sagt så hittar jag ingenting bakom som går speciellt mycket. Det är på väg mot en skräller, ser det ut som. 4 Lasrella i flera längders ledning då in mot upploppet. Långt bak i kön 9 New Look Star, men det är ju 20 meter fram till 4 Lasrella. En jätterysare här in mot upploppet. Ett Somersault har fått lucka. Det kommer också 9 New Look Star. Här kommer hästen mitt i banan spidande. Det är nummer 8 Norton Mick. Och det är 8 Norton Mick som får greppet väl. Stannar till sista biten med det grejas ändå. Där sitter en ny kille i sulken. Lägg namnet Jörgen Westholm på minnet. De går med ett så kallat norskt huvudlag. Sprinterlopp, ston. Här kan det ligga en överraskning på lut. Nu är de i alla fall iväg. Starten har gått. Galopp för Gettinger FC som gör bort sig direkt tyvärr. Ovillig direkt från start om man så vill. Hon ursäktar mig säkert. Det går fler tåg. Hon är välkommen tillbaka. Det är inte oväntat. Värmländskan ett Only Marana som har tagit hand om ledningen från start. På ryggen då 8 Elisabeth Bisa. En jämtländska som kommer igenom bra. Favoriten hittar vi som 5:e häst. Har också glidit igenom på ett bra sätt tycker jag. Örjan Kielström kommer där att få en perfekt position som andra häst i andra spår bakom nummer 2 Judy Trott. Här smyger också bra med som 3:a i andra spår, nummer 3 Sissy. Bakom Sissy, grönkurs, golig op i hästiga färger, bakom 7 Whiskey Sour. Ja, odramatisk öppning när man kommer fram till 500 meter där och klockan stannar på 19. Ja, det skulle kunna tänka sig att Diamond Gun skulle få lite problem från start. Judy Trott var inte snabb, men Örjan Kielström har haft tur. Judy Trott är framme utan på ledaren och i ryggen sitter favoriten Diamond Gun. Ute på sista rundan då, tar positionerna en gång till. Ett Only Marana, Mikael G. Andersson i ledningen, har i ryggen 8 Elisabeth Bisa, Olle Karlsson utvändigt där då, 2 Judy Trott, Karl-Erik Lindblom, i ryggen på 2 Judy Trott, där får ju favoriten 9 Diamond Gun, en perfekt löpning. Där ser vi också invändigt 6 Glad All Over, och högerkanten på bild 3 Sissy, blåvit kusk Jörgen Sjönnesson. Tempot då, man passerar varvet där och då stannar klockan på prick 20. Inget tempo alls, nu måste någonting hända när Örjan Kielström då sänder iväg 9 Diamond Gun, som hur enkelt som helst tog sig fram till favoriten. Den har ett Polen passeras där, ner i kurvan står Johan Edlund. Hur ser det ut, Johan? Ja, jag tycker faktiskt att Örjan Kielström bakom 9 Diamond Gun har skaffat ett övertag på ett Only Madonna. 3 Sissy försöker, 8 Elisabeth Visa verkar kraftig kvar. Men jag tycker det ser ut som favoritseger för 9 Diamond Gun. Två hästar nu i alla fall, sida vid sida, ett Only Marona, där är 9 Diamond Gun bakom de 3 Sissy. Upploppsklockan ringer, här kommer de! 9 Diamond Gun utmanar ledande ett Only Marona, så är det 3 Sissy som spelar ut sin speed. Sissy mitt i banan, Diamond Gun invändigt, där är längst in Only Marona. Whiskey Sour spurtas med spjut, det är seger till 3 Sissy, Jörgen Sjönnesson. Finns dubbel avdelning 1, och de är iväg. Starten har gått.
ut i banan 5 Transing. Han katapultstartar. Transing med gul och röd kusk, Fredrik Larsson. Där invändigt då 2 Dilemma Billing som kommer att få ryggen på ledaren. 3 Mr. Stony Brook, smart framlotsad av Per Johan som kommer att få en bra position. Men Thomas Åke, favoriten, är illa ute. Han blev över i startrusningen, kom inte ner i banan, blev hängande i tredje spår. Får en tung första kurva här och kan i bästa fall då hamna utanför ledaren. Där jag är bergsäker på att Fredrik Larsson inte har några som helst planer på att släppa till favoriten. Fredrik Larsson som tillsammans med 5 Transin kommer fram till 500 meter på prick i en 16. Ja, en tuff öppning. Nu var det autostart som naturligtvis gör att det går lite fortare, men det lugnar förmodligen ner sig snart. Positionerna då intagna snart 1400 meter från mål. Där sitter Transing i ledningen nummer 5. Utvändigt då har favoriten Åke hamnat. Där får han gå en tung väg i den så kallade dödspositionen. 2 Nilema Billing som kommer från Östersund. Där sitter Jan-Ivan Eriksson i sulken och har fått en bra position. Och så är det Stamford Bridge, fotbollshästen med nummer 6, som sitter som andra häst i andra spår. Framför då 3 Mr. Stony Brook som får en fin position, eller får en fin resa. Tempot en 18,5. Ja, man kör fortfarande ganska tufft. Perlena som berättade för mig måste att och en häst som helst ska ha ledningen, eller varför inte positionen utanför ledaren där nu sitter. Så jag tror Perlena som trots allt är ganska nöjd med utvecklingen så här långt. Andra par utvändigt, Thomas, 6 Stamford Bridge. Vilket lags hemmaarena är det? Det är Chelseas hemmaarena och mamman till den här Stamford Bridge heter Highbury, och där har ju Arsenal sin arena. Ni hör vilka oanade kunskaper han har, expertkommentator Nilsson. Nu är de ut på sista långsidan. 700 meter återstår. 5 Transing i ledningen för Åke. Stamford Bridge nummer 6 får en perfekt löpning. Kloss i ryggen på Stamford Bridge. Där smyger då 3 Mr. Stony Brook. Gänget där nere som äger hästen. Stall Besserwisser för övrigt vädrar morgonluft. Transing då in i sista kurvan. Åke på väg att ge upp. Mr. Stony Brook har också gett upp segerplanerna. Det är bara Stamford Bridge mot 5 Transing. Vad tycker du, Thomas? Ja, jag tycker fortfarande att Transing ser rätt så pigg ut trots att han nu är under kraftig drivning. Men han har visat tveksam stridsmoral ibland. Den är 5 Transing, precis som Gettinger FC i loppet innan. Nu får vi se om han står till mål. Upploppsklockan har ringt. Här kommer 5 Transing. Jagar av 6 Stamford Bridge. Fredrik Larsson vet att han har en tveksam kamrat framför sig. Han påminner Transing om stundens allvar. Transing sträcker på sig. Han sätter sig till rätta, unge Fredrik Larsson. Han har fixat det här. Vi har en överraskande segrare i mål. Där 16,5 sista varvet. Vi har Fredrik Larsson i vinnarskiken. Platsen. Och de är iväg. Starten har gått. Nu ska miljonerna fördelas. Det är Otar Dicks katapultstart. Oj vad snabb han är första biten. Som tar hand om ledningen. Får du utvändigt snart kanske 7 Persons Night, där Olle Gop blir illa ut. Men han kommer väl att släppas ner av 3 White Chivas. Och han kommer ner utvändigt om ledaren. I ryggen på ledaren då nummer 1 Count Spirit. Jag noterar att 5 Eagle Milpon är bra genom från start. Sitter perfekt med som 3 i andra spår. På väg i spåren då nummer 10 Spendix som har hamnat illa till och tvingats forcera fram utvändigt om ledaren. För inte kommer han väl att släppas till ledningen. Ja, ibland har ju Bo Eklöf släppt mot Todd Dix. Men jag tror att med den formen han har visat på slutet så tror jag att han gärna behåller ledningen. Tempot en 16 lite drygt kanske på Todd Dix som fick dämpa tempot då. Även om nu 10 Spendix har kommit ner utanpå ledaren. Och då 1500 meter från mål så sänder Torbjörn Jansson iväg 5 Eagle Milpon som kommer tuffande. Och snart kommer att landa utvändigt om 4 och tar Dix, och då har vi favoriterna där framme. Det här är nog ett scenario som Bo Eklöf inte gillar, att Egil Milpon är uppe så snabbt. Han kommer att sätta ett oerhört tryck på Tar Dix hela sista varvet, och det är få som har lyckats stå emot en sån mangling. 1200 meter från mål då, favoriterna sida vid sida. 4 och Tar Dix med 5 Egil Milpon utvändigt. Tempot intressant. Där trycker jag min klocka. 1:17,5 kanske. Ett ganska tufft tempo, och det var antagligen så att Bo Eklöf tänkte att om jag håller tempot uppe så kanske inte Eagle Milpon kommer så tidigt, men det gjorde han i alla fall, och nu är det mangel. Vad kan det hända där bak? Jag tittar bak i fältet och hittar inte någonting sånt där som rör på sig nu i alla fall. Ni vet att som 3 i andra spår sitter 7 Pershing's Knight. Bakom Pershing's Knight, vit kusk, Robert Berg med 3 White Chivas. Invändigt om Olle Gop som 3 på innerspår, nummer 11 Victor Uki. Nu måste det hända någonting bakifrån. Den första som går är nummer 2 Beck's Pride. Men fortfarande där framme, 4 och Tar Dix ser bra ut. 5 Eagle Milpon utvändigt. Vad tycker du, Thomas? Ja, det är svårt att säga. Eagle Milpon är ju väldigt, väldigt stark, men han får
andra sidan ett oerhört lopp här. Och jag tror också att Otar Dix har rätt att vara lite trött. Johan Edlund står nere, fyrorna kvar. Hur ser de ut? Ja, båda två täthästarna ser bra ut. Bra spänst i benen både på fyra och Tardix. Fem Eagle Mill på den tredje spår. Två Big Sprite. Oseklund tittar sig utåt. Jag undrar om han tänker sticka nu. Han rycker proppen ur hästens öron just nu. Snart ringer upploppsklockan för fyra och Tardix. Fem Eagle Mill på en vetig står till mål. Två Big Sprite är där också. Upploppsklockan ringer. Här kommer de! Fyra och Tardix har greppet. Fem Eagle Mill på en vetig står till mål. Fyra och Tardix. Fem Eagle Mill på. Det är de två alla de favoriterna. Sida vid sida. Och Tardix kämpar. Eagle Mill på. Försök en sista gång. Det är hårt i mål. Ja, vilken dramatik. Ja, inte bara på mållinjen utan även här 100 meter från mål när invändige Otar Dix vinglar ut ett halvspår i banan och en aning stör utvändige Eagle Millpond. Men måldomarnämnden tittade på det här ett par gånger och valde att inte diskvalificera invändige Otar Dix. Omöjligt att se vem av de två hästarna som är först över mållinjen. Målfotot visar